Hjärtligt välkomna damer och herrar till en helt ny video på kanalen. Idag kommer vi göra en grej som vi redan har gjort för ungefär, ja det var ganska exakt ett år sedan. Vi ska skapa 1002 trisslotter, för förra året skapade vi 1001 trisslotter. Vilket gick inte så jättebra som vi trodde. Jag tror vi fick 11-12 000 kronor av 1001 trisslotter. Det kostade 30 000 kronor, så vi gick väldigt mycket back. Vi känner ett år senare är det dags igen. Vi ska försöka komma hem med en större vinst. Nu kör vi. Den här videon vore inte möjlig utan vår sponsor Merch Sweden. Så videon är ett samarbete med Merch Sweden. Stort tack till dem som sponsrar den här videon. Merch Sweden är ett företag som säljer väldigt limiterade kläder. Typ Supreme, det kan vara Off-White, Gucci, LV, allt sånt där, ni förstår. Och de har alltid funnits på Instagram nu i några år. Men nu, när videon släpps, idag när ni kollar på den här videon, det här datumet videon kom ut, så har de släppt en hemsida som heter merchsweden.se, som är riktigt grym. Den är faktiskt väldigt, väldigt bra. Och just nu, från att videon släpps och en vecka framåt, om ni skriver in koden V2 när ni köper någonting där, så får ni 10% rabatt på vad ni köper. Och det är fri frakt, samt så är ni med och tävlar om att få hem 100 trisslotter. Så om du lägger en order på vad som helst, så kommer du vara med och tävla om 100 trisslotter, så du kanske får ditt paket när du beställer hem någonting. Jag tycker verkligen ni borde kolla in hemsidan i beskrivningen. Den är bra gjord, det är bra grejer, det är bra priser. Kika in det. Och stort tack till Merch Sweden som sponsrar det här. Ja boys. Ja. Nu är det dags. Vi har våra kandidater sittande så här redo. Jag kommer vara lite programledare idag också. Här har vi Linus Don Ernst. Tjena. Yo. Han var också med förra året, jättekul. Vi har Kasper, a.k.a. Krulltott, Greve, Grieve, många nicknames. Tjena. Tjena. Tack för att man fick komma. Nu är det corona, så jag vet inte. Men vi har ju massa. Jag har precis kongats. Ja. Sen har vi Dats också. Dats Anton, du var med förra gången också. Kaggen, koningen. Ja, kingen. Jag är ledsen alltså, här kör. Ja. Inte meningen. Sen har vi Theo, och nu drar jag den där faktiskt. Ja, det är den. Ja. Jag orkar inte tvätta händerna igen liksom. Theo, du var inte med förra gången. Nej, det var inte. Där är min brorsa, för som inte vet det. Så vi har, det är de här fyra rackarna som kommer köra. Sen har vi också the one and only, hela vägen från Skåne. Adrian, my man. Adrian. Han var med förra året också och fixade med det digitala. Som vi ser här så har vi då bilder på alla som kommer skrapa trisslotter. Jag vet inte varför vi har en dubbelbild på Kasper. Vi har en dubbelbild på Kasper. Där löste det sig, jättebra. Här kommer man kunna se på TV hela tiden hur det går för allihopa. Hur mycket de är uppe i, om de har 100 kronor, 0 kronor, vad de ligger på. Förra året så skrapade vi som sagt 1001 trisslotter. För vi såg någon ut på YouTube 1000. Så vi ville vara liksom the number one in YouTube Sweden som har skrapat flest trisslotter. Så för att toppa förra året så måste vi då ha en trisslott till. Så därför har jag två rackare här som gör mig så här. De kommer vi ta fram i slutet. Skillnad från förra året till i år är att vi kommer köra i lag. Random.org. Vi kör inte det, vi kör Wheel Design. Tanken är ju så här, att det laget som har skrapat ihop flest vinster kommer att få ta det andra lagets vinster och behålla allt. Det är julafton. Det är ju fan julafton, fast en månad tid. Ja, inte för det förlorade laget kanske. Men grejen är så här, att det kommer vara lite challenge och så vidare på vägen. Så man kommer kunna få lotter av det andra laget, vinna lite, ta lite, baxa lite och sådär. Så det kommer bli jävligt kul. Och med det sagt så tycker jag väl att vi kollar vilka lag vi... Ja, det blir helt enkelt. Så nu rollar vi. Och det här är den första personen som blir då Kasper. Ja. Eller blir Kasper. Det blir Kasper, all right. Här har vi vinnare. Jag kommer se mig i tv-rutan, jag kommer skrapa en fin. Jävlar man kaxig. Och då är frågan, vem kommer Kasper hamna med? Han är med... Theo! Flytta på det. Hej, vad låter det? Är det här ett starkt team? Alltså det här är ju team i millen, eller team kaninen. Okej. Jag snackar om det här. Okej, men vad vill ni kalla ett lag för dem, vi ska säga så? Nick, ja men Nicka. Det är ju team kaninen, vi jagar kaninen så att säga. Team kaninen, ni jagar kaninen. Om vi går över till det här laget då. Anton och Linus, vad är ert lag när man frågar det? Plötsligt händer det. Okej, så team plötsligt händer det versus team kanin. Okej, det här blir intressant faktiskt. Glöm fan inte att lämna like på den här videon. Tumma upp, prenumerera på kanalen om du inte redan har gjort det. Nu ska vi skrapa 1000 trisslotter. Det är då 100 triss i en sån här rackare. Så jag kan börja med att dela ut lite här. En till dig. En till dig. Och senaste gången när vi gjorde det här så snackade grabbarna om att de fick väldigt ont i fingrarna. Kan ni berätta lite, vad var det som hände egentligen? Efter man hade skrapat en 500 triss så kunde man inte röra armen så att säga. Nej, alltså vi snackade det liksom, det är inte som att gå till gymmet och träna, utan vi satt så här i 3 fucking timmar. Skrapa, det var som alltså, att underarmen. Alltså underarmen. Den blev som Arnolds jävla underarm. Det är jobbigt att höra liksom det.
grejen är, jag satt och höll båda buntarna förut, så lite magic, magic hands. Så jag tror jag går fram en tv-ruta i en av lotterna. Alltså jag snackade ju med de här tomtarna som håller i grejen så att säga. Och de sa att de skulle passa mig kaninen i en av lotterna. Så nu hoppas jag bara att jag har fått rätt lott här. Vad fan tror ni att ni är alltså? Vad fan tror ni att ni är? Vi kan säga så här, att förra året såg det Dats ut och blev diskvalificerad. Innan vi verkligen sätter igång, fram med tassarna. Det är ju Rona Season 2 och det är ju bara att respektera det. Och så ta lite sån där King Kong. Man vet aldrig vad som kan vara på lotten eller så vidare. Jag låter den stå här. Och ni får slåss om den här. Är vi redo? Boys, då är det bara att köra. Om 3, 2, 1, let's go! En miljon tv-ruta redan nu. Okej, okay. Så fort ni har en vinst så skriker ni vad ni vinner. Hur mycket ni har vunnit. Aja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 j
helvete. Vi har ett levande lag på plötsligt händer 30 kronor. Lite easy. Team plötsligt händer det. De leder med 60 kronor nu. Väldigt kul att se. Jag vill nästan säga att jag håller lite på det här laget. Men det kan What is going on? What is going on, guys? 90 kronor! 90 kronor! 10 000 eller någonting. Alltså... Ja, oh! Theo, du måste börja bära din jävla vikt nu för fan. Vi håller på för fan, det händer ingenting. Ja men du sa att du hade snackat med magitanten och fan. Ja men det är senare, det är senare, det är senare, det är senare. Team Kanin kan ju tugga på en morot, för det är ändå de kommer få idag. Ja, jag vet inte fan hur de kommer gå nu, de är ändå inne på ett par lotter. Det är inte många kronor som har skrapats fram. Så men... där ja, då har vi 30 till till pappa. 30 till, han, jag tror inte Kasper vet det, men det betyder ju bara egentligen en ny lott. Det är inte så att det är liksom, wow, min kväll. What's going on, guys? 60 kronor igen. 30. Bra där, Theo, nu är du på kartan. Kom igen, nu är du på scoreboard. Hamnar vi i TV-rutan på TV4 morgongrejen där, skapa trist. 60. Då kommer det bli ett jävla liv där. Så om TV4 ser det här, Adrian, rigga jättegärna en lott åt oss. Jag har 90. Jag kollade lite på det här och oddsen att den ska få någonting över 100 000 kronor. Jag vet inte hur jag ska förklara det, men det var större odds att, eller nej, vad säger man, det var större risk att Bamme skulle dö på vägen till Stockholm än att vi skulle vinna 100 000 kronor. Bamme stod då bakom kameran, så det var ganska sjukt. 0,00013% chans att vinna typ 1 miljon kronor. En på 36 000 lotter om inte helt fel. Något sånt där var för att få, var det 10 000 kronors vinsten eller var det 100 000 kronors vinsten? Jag vet inte vad jag snackar om just nu, men det ni ska veta är att oddsen att vi ska vinna det här är inte på vår sida. Men plötsligt händer det. Man ska inte stressa. Alltså det ska man inte. Nej, du måste ju vibe. Vänta. Kom igen nu. 30 kronor gånger 60 kronor på Dats. Ja, vi kan se här att det är Dats som leder här. Lotterna bara flyger. Lotterna bara flyger tydligen. Så team plötsligt händer det, de leder. Med, ja det är ändå lite grann. Inte överdrivet mycket. Det är väl snart vi rullar upp mot de lite större summorna, hoppas jag. 60, ja det är 60. 60 där, 60 där. Andra, första, tredje. Smack, 60 kronor på Kasper. Nej, det går inte bra, det går inte bra. Fan. Tja. Och jag är nöjd där. Ja, det gör jag. Det är att sitta och skrapa lotter. 30 på Ernst. Jamen. Det är bara börjar ramla in så här. Där, bra. Ernst. Plötsligt händer det. 30 gånger 1. Ja, det här är ju... Det ser inte ljust ut någonstans där, ska jag säga. 30 till, Adrian. Jag har ju de här jullotterna i slutet. Och i de här, det gömmer sig någonting. Under här. Lovar det. Det här är vinst. Kom igen, jag behöver ta nya jävla sandaler för helvete. Kom igen. Ja, jag får igång i 10 och så gör jag 2 på 1 miljon liksom. Tänk bara hämta 10 kaniner liksom, men nej. Tydligen inte! Jag får sitta med de här jävla fina. Ja, det är så kul att se. Eller nej, det är det faktiskt inte. Men plötsligt händer. Två på 1 miljon, 2 på 100 000. Ja, och det är en, eller två rut jävla kvar, ska vi se här. Fitt. 60, 60. Ta bort kameran. Okej, 60. Vad fan.
Och för fan, då gång 10 på den jäveln. Den sket sig helvete i helvete. Fanns till 100 000 kronor i månaden i 25 år. Nej, nu är min tumme redan faktiskt. Men tror man kommer vinna det? Nej, ja. Vi har Dats på 420. Vi har Linus på 300. Vi har Kasper på 300. Och vi har Theo på 240. Så vi har till plötsligt händer. Ni leder ju. Ja, 30 på Dats också. Pojkar, pojkar, vi har släpp era lotter, det har blivit dags. It's time for a challenge. Jag kommer börja med er, grabbar. Nu ska ni få köra någonting som heter wildcard. Det är så att det gömmer sig två stycken kort här. Ett är svart, ett är rött. Det röda kortet är det ni vill ha. Ni får välja vilket kort ni vill här. Får ni det röda kortet, då får ni ta 10 lotter av team kaninen. Får ni den svarta, då måste ni ge 10 lotter till det andra laget. Och min fråga är till er också, vill ni göra det här? Ja, lätt. Ni är på? Vi kör. Ni är på. Oh, fan, det är värt en gamble. Det är värt en gamble. Tänk då, de här 10 lottarna kanske gömmer sig en pling eller plong där. Jag vet inte. Det är värre. Okej. Okay. Grab a card. Vi vill ha det röda kortet. Och jag fick det röda. Åh, får det röda kortet! Allas, vem fan är det som oss? Exakt, passa 10 kort! Sitt nu! Mata på! Okej, nu lugnar vi oss. Stort grattis till 10 lotter. 10 lotter, tack. Tack så jättemycket. Och där har vi 10 lotter. Och då kör vi vidare, boys. Nu kör vi vidare. Man kan säga att de där lotterna skuttade över från kaninen till plötsligt händer. De där lotterna är riggade, så de kommer inte vinna ett skit. Vi ska få deras bitagare, så får vi se om vi får något kul. Vi lär ju få jävligt ont i ryggen efter det. Nej, ingen kul. Här har vi lite skedar. Åh, tack så jättemycket. Det här har de redan torskat på. Ser ni mycket det? Och de har inte ens skrapat mycket. Det är helt sjukt vad det här går dåligt. Ni får jättegärna skriva i kommentarsfältet just nu hur mycket ni tror att vi kommer vinna. 30 gånger 2 på Kaspers sista lottar. Så 60 kronor. Tack så mycket för den, 10 märken. Skriv i kommentarsfältet hur mycket ni tror att vi kommer landa på. Som sagt, förra året var det typ 11-12 tusen där någonstans, jag vet inte exakt. Målet är egentligen att komma över det som vi kom förra året. Nej men vad fan alltså, 60 på mig Adrian. Det går inte så jävla bra för grabbarna, alltså det är 30 kronor, 60 kronor finns det skitdåligt, jag vet inte vad som händer. Så nu är grejen så här. 60 kronor jag har en liten hemlig gäst som kommer komma. Adam! Boys! Paus! Jag fick en vinst här, jag vill bara... Vad fick du? Ja, 60. Ja, exakt. 60 kronor. Grejen är så här, det går fan inget bra för er. Jag vet inte vad ni håller på med. Dålig teknik på skrapan och så vidare. Men ja, nej, ja, det är okej. Så grejen är så här, jag hörde av mig igår till en konung. Och drog över och lämnade 10 tris till henne. Jag tänkte att jag känner bara på mig att hon har nog lite mer tur än den här boysen har. Så får vi egentligen hoppas att hon fixar lite slantar. Eller jag vet inte. Ja, för det här går inget bra. Vi kollar det gick för henne. Nu ska jag hjälpa Samuel och alla grabbar. Hej Samuel! Stora namn! Vad att skrapa lite triss. Och jag hoppas att jag vinner en miljon. För då kommer jag absolut inte säga att jag har vunnit en miljon. Alltså då kommer jag bara ta pengarna. Gud, hur många ska jag? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 lotter! Jag använder en sked. Gud, det här kanske kommer ta lång tid. Jag måste ju skrapa fortare. Det här tar ju så lång tid. Inget på den. 30! Hey! Hey! Gånger 1. 30 gånger 1. 30 gånger 1. Så här är ju inte folk som skrapar i Nyhetsmorgon. Eller jag är fan härlig. Gud, 30 igen! Hey! Varför inte hon här och skrapar istället för oss? Ja, verkligen. Nej. Inget där. Gud, jag har bara skrapat 4 lotter. Kort klipp! Du sitter och bara... Jag ber om ursäkt också för att jag inte har en kabel. Men jag är inte en youtuber. 1 miljon 10 000. Inget där. Gud, det började ju så jävla bra. Gud, att de ska alltså skrapa 1000 lotter. Jag är trött efter 8 lotter. Sista lotten! Sista, kom igen nu! Kom igen nu, Anna. Kom igen, vi tror på den här. Sista lotten, nu åker vi. Åh, 2 på 1 miljon direkt. Nej, nej. Men det blev i alla fall 60 spänn. Ja, 60 spänn i alla fall. En kebabrulle nästan. De kan ju göra något trevligt då. Köpa en hamburgare på BAP.
Ja, det gick inte som planerat där. Bra jobbat Johanna, jättekul att du ville gästa videon. Det är inte ditt fel, det är trisslotternas fel. Jag vet inte vad jag ska säga, alltså, det är otroligt att man ska bara få 60 kronor på 10 triss. Hör ni det? Ett jävla joke alltså. Det är tragiskt. Det är jättetragiskt, men jättekul Johanna, än en gång att du vill vara med. Stort tack, en liten surprise för er också. Det där var faktiskt jättekul, ja, jag var inte alls beredd på det. Nej. Med det sagt så säger jag bara, fan grabbar. Nu kör vi, kom igen nu! 30 på Kasper. 1 miljon, 1 miljon, 100 000 gånger 10. 10 mil hade ju inte suttit helt fel. Vi kan säga att Dats och Linus ligger på exakt samma summa. 660 på båda, vi har 570 och 510 på 10 och kaninen. Så det är en ganska överlägsen vinst här till plötsligt händer det. Ja, jag vet inte, vilket team tror ni egentligen vinner? Ni kan skriva det i kommentarerna också. Det är mycket ni ska kommentera, men det är kul att läsa era kommentarer. För jag läser faktiskt alla kommentarer på den här videon. Så det är bara, det gör jag annars också, men skriv för fan där inne. 30 kronor till kungen värld! Nu kör vi, jag kanske skrämde lite där, men jag vet att vi kan bättre. 60 kronor på Ernst. Kan du skapa fram någonting här då? Den där lotten, den gömmer sig långt här under. Är det något speciellt med den där? Jag kände att den luktar lite extra. 30 på kastet. Vad luktar det? Det luktar fan, det är börjar om den alltså. Det luktar börjar om trisslotten, då måste det för fan. Jag har 2 på 100 000 och... Okej, är det börjarlotten som är? Det handlar om okay. Maybe. Det är helt sjukt. Det är noll. Den... Zero. Aroma. Zero. Ja, vi kliver över till... Ja, 30. 30 på Kasper. Det är mycket 30 här. Kul att se. Theo? Ingenting. Noll. Nu måste vi börja bära dig. Jag kan inte bara carry dig CS på 3. Theo, 60 på Dats. Vi kan se Dats på en... provsitt. Du är frisk och så, eller annars? Ja. Det är jobbigt i dessa jobbiga coronatider. –120 svenska riksdaler! Vänta, varför hyper vi det? Vi vill ha kaniner för fan. Ligger den på golvet? Nej, den låg på golvet. That's la fel. Nej, det var en lott som låg på golvet där och jag frågade varför den var där och That's att de låg och gottade sig där. Jag vet inte varför. That's hade lagt en vinstlott i förlusthögen, så jag vet inte vad fan som hände. Blir man kingad i ögonen efter man har kollat på så många? Alltså grejen, man mår fan piss i ögonen, man mår piss i händerna, man mår piss i ryggen, man mår piss överallt. Alltså gambling är inte nyttigt. Alltså på hellcase. Där sitter man bara och gottar sig så här, trycker på en knapp, så kör man. Jag känner att jag behöver få en lott av varje lag och bara skrapa. Jag vet inte, det kanske är något fel på era fingrar någonting. Där har vi en. 1 miljon, 10 000, tv-ruta, 60, 1 miljon, 10 000, 90, gånger 2, det är 0 på den här. 90 kronor i tv-rutan, 60, fan, 10 000, 100 000. 100 000 gånger 2, så det är faktiskt 0 där med. Helt sinnes där. Jag fattar att ni får ont i tummen alltså. That city, kolla hur han sitter. Alltså, det håller ju inte. Man får så jävla ont i ryggen. Han sitter som en groda. Ibland ska jag sitta och se på mina streams faktiskt. Nej, inte riktigt så. Den såg fin ut, men det var inte. Det måste klöver och trevligheter, men det var ingenting där. Och då rullar vi vidare här. 60, 150. 30. En vinst på 30 gånger 1. 30 kronor var på that slot, de andra var 0 på. Fy fan. Theo är på 830 kronor, jag vet fan inte vad han gör för fel, de andra har passerat 1000 kronor. Det här har vi grabbarna, de är på exakt lika mycket, det är helt sjukt egentligen. Kasper försöker ju sakta men säkert jobba sig uppåt och han är på väg där. Det är ganska jämnt ändå, det vill jag säga, det är inte överdrivet liksom så här. Så intressant, snart är det dags för en challenge. Ha! Va? Nej, va? Jag vann ingenting. Nice. Fan. 60, 1 miljon, 60 gånger 10. Om vi vill att en 60 kommer fram här till nu. 30 till där. 500. 60, ja. 90. Att.
De prankar mig alltså. Alltså jag har gett upp, alltså jag orkar inte alltså. Jag håller på att samla lite kraft så ska jag skrika på dem snart. Och då kommer det förmodligen komma upp någonting, tror jag. Statistiken, hur ser den ut? Jo, vi har fortfarande Theo på 980 kronor. Han har inte ens passerat 1000. Och that, han har ju dubblat Theos vinster. Det är helt stört. Team plötsligt händer det, de leder ganska överlägset fortfarande, vill jag säga. Ja, det gör de faktiskt. Så ligger det till. Theo, när ska det egentligen passera 1000 kronor? Är det nu? Är det nu? Blir den här lotten? Du behöver ju bara 30 kronor där. Ja, det var den lotten. Det är den här lotten. Gånger två. Gånger två, så 60 kronor till Theo. Han har passerat över 1000 kronor. Jättekul att se. Ja, det är inte så kul att se faktiskt. Jag hade jättegärna velat sätta han på 10 000 kronor kanske. Något annat. Fan alltså. What is going on, guys? Welcome to totally new video. We are strapping some trees here right now, and we're drinking some Noco at the Noco office. Tell everyone where you're from. I'm actually from Brighton, if you wonder. Shout out to Noco. Shout out to the Noco vitamin wall. Yeah. So now we're going to scrap this shit. Okay, we got 500. We got 1,000. We got 90. We got 90 again. We got 90 again. Okay, guys. We hope. For 10 here. Hop! The biggest winning! 180 spänn. Alltså, ser ni det här? Det här är ju... Det här är jättesorgligt att se, men... Jag ska behöva spendera så mycket paper på nitlotter. Jag har faktiskt glömt bort att Team Kanin, de har inte fått köra wildcard B, så nu är det dags alltså. Yes, guys, it's time! For Team Panino to play a little wild card. Alla pausar det ni håller på med just nu. Vi har två kort här. Ett svart och ett rött. Jag kan reglerna. Du kan reglerna. Det röda kortet är bra. Då får du ta 10 lotter av de andra. Får du dra det svarta. Då måste ni ge 10 lotter till de andra. Och kom ihåg att de har redan tagit 10 lotter av er. Så den här vill ni verkligen inte förlora. Och som det ser ut här så ligger ni under just nu, så det här behöver ni verkligen. Yes! Han drog det svarta kortet. Det röda håller jag faktiskt i här, så 10 till team plötsligt. Första lotten utav dem, 30 spänn. Tack som fan Kasper, tack som fan Theo. That's har passerat precis 2090 kronor, eller har han passerat av 2000 kronor? Ja, jag vet inte, jag sa det innan kanske, jag vet inte om du hörde det. Men jag tror att varför Theo ligger så lugnt, eller långt ifrån de andra här, det är för att han har fler lotter kvar än de andra. De flesta är ju på sin sista hög nu. Vi har då kommit mer än halvvägs i det här. Så, Förbannad. Förbannad, det var jag. De bara skriker summor och jag tror inte jag fått en vinst på en 40 lotter eller någonting. Och min jävla kamrat är inte bättre chanser, säger jag. Ja, jag orkar inte skrapa en. Jag ser att ni... Jag kan skrapa en nu. Kolla. Jag ser att det inte är någon jävla vinst på den här skiten ändå. Vad var jag sa? Det är inte en enda jävla vinst. Det blev dags för en ny challenge. Nu tänker jag att de ska komma tävla om den. Vem ska dricka upp en dricka snabbast här? Vi kanske vill man köra. Vi kör inte kolsyra. Jag tycker vi kör en... Vi kör en vitamin well här. Då kör vi en sån här summer recover plingplong. Ja! Om man pausar sina lotter så är det dags för den tävlingen nu. Hur mår ni? Det mår inte bra. Okej. Jag behöver en person ifrån varje lag. Vem vill vara med på en drickatävling? Jag kör. Theo kör. Ställ dig upp. Kom hit. Och det är Dats också. Kör du tar den Dats? Alltså Theo, det är lotter det är. Jag har ju druckit för jävla mycket. Vad står du på spel? Jag är pissed. Nu är det så här. Den som fortast sänker hela. Han skvätter ju alltid ut. Och då menar jag hela. Ja, men hur är det med skvätt och så vidare? Alltså det gör ingenting om det flyger någon droppe så här. Men om du... Men jag ser att det flyger massa, en hel pöl under dig. Då är det GG. Ja. Du ska dricka. Den som dricker upp snabbast. Den vinner 15 lotter. Theo! Ja, Theo, vi behöver det här, vi har fan gett bort. Ni har gett bort 20 lotter till plötsligt händer det. Så ni behöver den här. Alltså Theo, jag ber er. Skruva upp korken. Sätt korken vid käften, var redo liksom. Hej, han börjar för hej! När ni har druckit upp
då ska ni vända upp och ner på den. Okej? Okay? 3, 2, 1. Kör! Kom igen Theo för helvete! Pressa Theo! Hej! Vad fan är det där? Han har stammat här. Nej, det är inte nu! Han är ju för fan kvar! Åh jävlar vad! Jag satt i halsen! Det tog stopp liksom! Hur mycket är kvar? Du har en hel del! Här ser vi att det Dads hade ju faktiskt en del kvar, så tyvärr. Men nice try, vad brukar man säga? Hej alltså! Det är bara ge fan! Du har fan skräck och gapa! Du kollar din skjorta för fan! Ja. Och så är han blöt också, det är vitamin väl överallt. Med det sagt, kör vidare, kör hårt. Ja, det är typ 50. Nu flyger vi. Ja, nu flyger vi, nu flyger vi. Kom igen nu, kom igen! Lotterna börjar flyga mot ett slut. Jag ser att det är några här som inte har så många lotter kvar. Jag tänker ju att vi kommer köra en sista tävling här nu. Hur många lotter har Linus kvar ungefär? 20 kanske. 20, Dats? 9 lotter kvar. Kasper? 22. Theo, du har 80. 80 kvar, du har skapat jättelångsamt. Jag vet inte vad du håller på med. Det vi kommer göra nu är, Theo, du kommer skapa 5 lotter. Kasper 5, Dats 5, Linus 5. Den som får högst vinst av de här 5 lotterna tillsammans så det blir 10 i laget. Den får ta 10 lotter av det andra laget. Jag har ju för fan bara 9. Ja, men ni får dela upp det. Nu väljer ni ut 5 lotter var som ni skrapar. Det här är ganska viktigt. Theo sitter ju på en bank där på 80! 80 lotter. Helvete, Britt-Marie. Nits. Var det Britt-Maries fel hela tiden också? Det är 60 till Babba. 60 på Dats! Nits. Är du klar med dina 5? Det var 60 från Dats. Linus, hur många kvar? En kvar här. Och jag har 60. Så 120 kronor från Dats och Linus. Kasper, en kvar. Theo, 2 kvar. Yes, yes! Oddsen att vi ändå skrapar, Kasper. De har en varsin lott kvar, boys. Vi skålar på den här. Skåla. Om det blir en tie här, om ni får lika mycket som dem, då händer ingenting. Då behåller alla sina egna lotter, så är det bara smack. Ska vi se här? Nej, ingenting. Det är noll här, och vad har Kasper? Jag kan vinna TV-rutan på 90, 500 eller så blir 30. Eller 150. Så den här jäveln. Ja, får vi se då. Nej, det är bara 30. 30 kronor, och det är en vinst till Don Ernst and Dad. Plötsligt händer det! Här har vi exakt lite som pengar här. 5 lotter till Dads. Och så har vi 5 här till som du får. Tack som fan. Får jag se dina händer, Dads? Kan du visa dem på kameran? De var faktiskt 10 gånger värre förra gången. De ser ju inte jättefina ut. Hur ser din ut? Ja, det är lite smågrum. Men man har så jävla handsvett. Så det är typ där ser ju, jag vet inte, det ser ut som att han har lekt i lera i skogen. Ja, det är okej, man. Skolan, vad fan säger du? Åh, tack för lotten. 60 till Bava Ernst, tack. Oj, du är kaxig din. Ja, men man måste ställa lite salt. Jag gillar det kaxiga i mitt lag, ja. Lite skinn på näsan om man säger så. Ja. 60. Det finns ingenting att utveckla. Han fick 30 gånger 5 av mig precis. Vänta lite, 30 gånger 5 fick vi på Don Ernst. 30 gånger 5. 150. Yeah. Det är inte illa pinkat, det är inte illa pinkat. Jag har fan med bara 4 kvar. Vad är vinst, vad är förlust? Det här är vinst. Så. Det är knasigt. Det är helt sjukt. 30 gånger 5 igen? Nej. 30 gånger 5 igen, det är 150 kilowatt. Nej, på min egen. Ja. 30 gånger 5, vi har 30 gånger 5. 60. Och där. Signar jag ut. Och loggar in på Steam och spelar CS. Kommer du vinna över de andra? Det är ändå, du får ju ändå deras vinster nu, det är ändå ganska mycket pengar. Ja, vad fan blir det här? Ja, alltså, de har ju inte lotter kvar helt enkelt. Ni leder ju ganska överlägset just nu, men man vet att Theo har ju rätt många lotter kvar. Det är det som skrämmer mig lite. Oj, Theo har en jävla massa kvar. Tjena Theo. Gå härifrån. Hur mår du? Gå. Hur mår du? Jag mår bra. 60 var han, paddlarna. 1, hänglarna. Hej. Alltså jag vet inte vad jag ska säga, men det är sämre i år än vad det var förra året. Det är inte klart än, men
hittills. Det här ser ju mörkt ut. Alltså du är inte ens på 10 lax. Det här kostar det. Nej, det på mig. Det får 30 000 kronor. 30 000 kronor är det. Sista lotten. Och jag vinner inte en enda jävla krona. Allt Kasper skriker, du skriver på till. Känns bra. Ditt finger är helt fucked. Min rygg mår inte bra, så jag tänker att jag går och lägger mig på det helt enkelt och bara slaggar lite. Bara ligg på mig. Godnatt. Det här är ju väldigt sjukt. De skrapade fram exakt lika mycket vinster och de kom till 5 500 kronor. Team plötsligt händer det. Vi har team kaninen här och lite snabb uträkning här nu. De måste skrapa fram 770 kronor om de ska komma... Ja, de ska vinna över team plötsligt händer det. Och hur många lotter har vi egentligen kvar här? Vad kan det vara, en 50? 30. En 50 stycken kanske, 40-50 stycken. Kasper är ju ute egentligen, men han hjälper ju Theo nu att skrapa så det går lite snabbare. Så 770 spänn boys, det är det ni behöver för att klara de andra. Då får ni ta 5 och 5 från de andra, okej? Okay? Det fixar ni va, eller? Nej. Tydligen inte. Hur känns det att de ändå är ungefär 700 kronor ifrån er att ta era cash? Det är ändå liksom det vinnande laget som får det andra lagets pengar också. Alltså, det jag har att säga, det är att de har mycket lotter kvar. De har en bit att tjäna ihop för att kunna dra hem hela jävla kåvan. Men jag tror att vi vinner. För jag vinner alltid. Jag är bäst. Eller vad det är. Ernst, sista du är med mig va? Ni har ju skrapat mer lotter än vad de har gjort. För ni har ju tagit fler lotter av dem. Mm, det är sant. Än vad de har fått av er. Men det handlar lite om att jag tog de bra lotterna. Och de fick dem på alla nitar. Det som är lite kul är att ni har skrapat mer lotter än dem. Men ändå så blev ni klara överlägset tidigare än dem. Det är lite kul. Ni skrapar snabbt alltså. Det handlar ju lite om... Tror du att det hjälper någonting i att vinna lite? Ja. Man måste bli för värmen lite. Ja, så det blir mycket mer vinst då. Ja. Vad du säger om det, Linus? Det är ju 100% korrekt. Alltså av våra, vi har ju blivit studier och så. Det är att värmer man upp lotten innan, då är det ju större chans att 30 förvandlas till 90. Ja, det kan jag läste någonting om det också någonstans. Jag vet inte vart, men... Bullshit.com typ. Ja, bullshit.com, ja. Ja, vi måste typ skapa en röding. Det är inte kul längre, jag är förbannad. Åh, snälla gången någonting, helvete. 60! Vi hade bara fått en gånger 3 där, alltså det hade hjälpt. 30. Men grabbar, det är inte mycket kvar nu, kom igen nu! Kom igen nu! Jag vet inte vem jag hejar på, jag hejar inte på någon egentligen. Jag är opartisk där, men vad fan. Någonting måste ju ske här, för fan. Är det sånt där du behöver? Fram med tassarna, för fan. Du är med, fram med tassarna. Jag tar också kameramannen fram med handen, för fan. Där, bra. Nu kör vi. Kom igen nu. Ja, ja, ja! Yeah. 3, 2, 1, skrapa. Det är close, det är väldigt nära nu här. Alltså tänk så får de exakt samma, vad blir det? Då blir det en tie. Det de har glömt bort det. Jag har ju två såna här rackare i fickan. 5500 kronor har vi här. 5180 kronor har vi här. Grabbarna här har två lotter kvar. Alltså jag vet inte riktigt, som vi ser på Kasper, han... Ja, ni måste få 420 kronor. 420 Amsterdam måste ni få på lotten nu. Om ni ska vinna med de andra. Klarar du det? Alltså jag blir ju till Shaitan och Gud och alla möjliga filurer och Jag hoppas att vi vinner. Okej, okay, ja, jag är med dig. Okej, det är två på 150 här. Det är sista lotten av Theo här. Så har vi en på 90 där också. Krapar väldigt konstigt här. Han kör inte enligt traditionella mönstret här. Vi har två tv-rutor också. Väldigt spännande lotter måste jag med dig. Nej, ingenting. Det är ingenting här. Kasper där måste vinna 420. Jag är med dig här. Det är en rödning alltså. Jag håller i dig. Kom igen nu. Ja, det börjar inte bra. Det börjar inte bra med gånger rätt liksom. Gånger rätt tar vi där. Och jag har 2 på 150. 2 på 10 000. 1 på 1 000. 1 på 30. Och så sista här då. Ni kammade hem totalt 10 680 svenska riksdaler. Stort grattis. Vi skiter i det. Stort grattis! Och jag hade ju lite en grej här i början av videon som jag visade upp er. Och det är ju två jullotter. Så en tidig julklapp från mig till er är god jul och gott nytt år önskar konungen här, V2. Vi måste göra de här två lotterna för det ska bli 1002 trisslotter. För nu har de skapat 1000 trisslotter. Så kom och kolla på dem här. Kom och kolla här. Vi önskar er en riktigt god jul.
Tack tomtefar. Ja, varsågod, varsågod. Så vi har 30. Vi har 30, 10 000. 2 på 60. En på TV-triss. Den vill vi jättegärna ha. 2 på 30. 3 på 30. 60. Kunger 2, 60 kronor. 60 kronor på den. Tack så mycket. Ingenting, men det är 60 kronor på. Så det är ju egentligen två nya lotter, eller vad man nu vill det. Vi är de stora vinnarna, jag och Linus. Men eftersom det närmar sig jul så tänkte vi att vi donerar er en varsin lax liksom. Ni får 1000 spänn var. Ja, det är så. Ja, det gör ni. Ja, men det var schysst. Det var väldigt snällt. En applåd till det. Hur känner sig grabbarna här då? Hur mår vi? Kan du hoppa in lite? Varför är ni så ledsna? Man mår ju skit. Man kunde ha vunnit 10 kakor. Men det är ändå snällt av grabbarna att de donar en lax var. Exakt. Det är ju SL-kort för en månad så att säga. Exakt. Det är ändå schysst. Jag håller med Kasper. Alltså, det är schysst att de donar 1K till oss. Fan, jag tror att jag hade kunnat prestera lite bättre där. Jag har hört lite magic hands. Ja, liksom. Jag har hört att man vänder på skeden och sådär. Och man vänder på skrapan. Ja, men exakt det där. Då kan det trolla fram lite siffror där. Som sagt, vi läste ju igår på bullshit.com att det faktiskt fungerar. Exakt. Så det skulle... Jag känner mig lurad. Du känner dig lurad? Ja. Okej. Okay. Trissen kostar ju liksom totalt 30 000 kronor. Förra året så vann vi typ 11-12 000. I år hamnar vi liksom på 10 680 kronor. Det är så här, det är en downgrade från förra året. Och då hade vi en mer trisslott då också. Hör ni på det? Ja, det är för jävligt. Vad ska man säga? Men kul var det. Med det sagt så säger jag tack för att ni kollade på den här videon. Glöm inte att lämna tumme upp och prenumerera på kanalen om ni är nya. Och glöm fan inte att kolla in merchsweden.se. Länk finns i beskrivningen. Köper du från den här videon släpps, samma datum som den här videon släpps och en vecka framöver, använder koden V2 så får du 10% off på allt du köper. Plus gratis frakt. Och du är med och tävlar om att få hem 100 trisslotter. Det kommer vara en som vinner det så kommer få hem det. Om du vill vara med och tävla eller bara köpa grejer, kolla in hemsidan i beskrivningen. Stort tack till Merchsweden som sponsrade. Här har vi liksom alla förlustlotter. Det ligger jättemånga där också. Det är, jag vet inte hur, alltså det är helt sjukt. Det här får man när man skrapar 1002 trisslotter. Även en stor shoutout till Adrian, my man, som har suttit här och varit lite... Vad kallar vi det för igår? Han har skött produktionen här med tvn i bakgrunden, räknat ut allting. Stor shoutout till Adrian helt enkelt. En duktig grabb. Konung är du. Bam! Bakom kameran! Kan vi få en sån här framför kameran? Där, snyggt. Och med det sagt, tack för att ni har kollat. Vill ni ha till sån här video? Jag vet inte om det kommer hända. Skriv. Instagram, YouTube, vad som helst. Jag vill veta om det fortfarande finns ett intresse för. Jag finner fan ingen intresse för det snart alltså. Glöm inte att sprita era händer! Glöm inte! Annars... Stay safe. Ha det bäst. Tjena.